Då gör vi om samma fyrsiffriga kod, men då får bara samma siffra förekomma en gång i koden. Så Sannolikheten då för jämn här blir... Första jämna siffran kan jag välja på fem stycken sätt av tio. Nästa siffra kan jag ju inte välja samma jämna siffra. Så om vi till exempel har fått tvåan, då får inte tvåan vara med längre. Utan då kan jag välja fyra stycken siffror bland nio. Så det blir gånger fyra genom nio. Gånger tre genom åtta. Gånger två genom sju. Sådär. Och här får vi då räkna lite mer. Då tar vi den här här uppe, men innan vi gör det så försöker vi förenkla. 5 och 10, 5 går att dela med 5, det går en gång. 10 går att dela med 5, det går två gånger. Och den här tvåan går att dela med 2, det går en gång och den tvåan går att dela med 2, det går en gång. Sen 8 går att dela med 4. Det går två gånger och fyra går att dela med fyra. Det går en gång. Siffran tre går att dela med nio och nio delat med tre. Det går tre gånger och tre delat med tre går en gång. Ett gånger ett gånger ett gånger ett. Gånger ett det blir ett och så sen så får vi tre gånger två gånger sju. Vad blir det här då? Tre gånger två, det är sex. Sex gånger sju eller sju gånger sex. Det är fyrtio. Två. Så då är sannolikheten 1 på 42.